Så det Izzy. Prodigious. Han kör Digimon då. Ja, men jag digger man nu. Yeah. Är de lotta. Så det antingen Gabman. Nej, Agumon. Eller... Fel det Agumon var det kallas. Jag vet inte hur jag det var. Det är cool. Han fucking dinosaurier. Säg den här Piomon. Piomon. Fåglen? Nej, nej. Säg in. Chatika. Patamon. Pattaman? Patamon, ja. Nästan. Så... Styrka kött här. Utvecklingar är alltid late to the party, eller? Ja, seriously. Alltså den näst största parten av sin första säsongen, det var ta han ut ur denna sfär. Där är jag broken, så går det. Han nyttar onka dig. Ta han utvecklar sig Gerran. Ja, men i general. Ostan tar bjärkar världen, Levi. Ja. Så jag kom på i. Ja, det. Fino. Så kan säga då Agumon eller Patamon. Ja. Nice. Tända man. Det fanns ett nytt schema. Vad är det? Jag har alltid nöjst att hosta något. Aha, jag har alltid funderat på. I think... Aha, prodigious! Prodigious! All legend. Flicka med kadar. Jag prövar en det. Warm up time. Follow that dolphin. Open. No, fish. Fucking dolphin. Follow that monkey. Det hände Det här momentet i Super Monday Combat. Ja. Follow that monkey. Stryka där upp. Out ur någon life accomplishment. Ja. Shit. Vilket då? Okej, sen är det. Man vill Strappa det tyckte. I don't wanna. En från Danmark, en från USA och en från Sportsmalsteklandet. Vi har ju inte land. Du är väl du snö som bra. I am the man without a coat. Gordon Freefarm. Gordon Freeman. Freemanton Hell. Morgan Freeman. Gordon Freemanton Hell. Sen det här ju. Freemanton Wolverine. Hör man där? Okej. Devil Sanchez! Oh! What can I do? You can fuck up. No. Do that. Absolutely nothing. Okay. Jag har haft den här bowlingkullen nu och så har jag bollen igen efter Rufus. Bomba är kunna ha det. Ett lat kan ske att the good old knock knock. Nej, jag kan inte räkna. Vilken Zelda. Ja, det är inte allt. Jag vet Rufus. What are you doing? Charlotte Wynn. What are you doing? What the? Ja, hatta törst då. Come on! Down! Yeah. Go back to the ocean where you belong. Here we go! Minst namn fiskarna med. Oh, come on. Oh, man. Kan inte göra några cool ting, nej. Nej, Levi, inte det tu. Alltså. Vi jobbar på datorn bara där. Seems like you have a delivery! Oh, it's perfect. Shut up. Sir, yes, sir! Símun för att göra resten av. Nej. Ja, superbra. Alltså, till vantar sig örliga för att göra för något. Ofta det där.
Just practicing. What? Ah, fuck. Where's the green och jag vet inte där. Vad fuck var det superhero som gjorde det? Green Arrow. Green Arrow? Green Lantern. Ja, Robin Hood. Williams. ah! Visst det var surplan någon. Alltså är det lik för det. Lucky. Det är som surrade. Ja, så är det. Du ska säga Símun som namn i Reloaded. Ja. Fröken Det var G. Toad Unit. Eller faktiskt så är det syns nöjt att Toad Unit det är bara det är valbandet jag frågar G. Men det fanns inte också hans band i att så Du fann pater själv. det fanns bara näkas själv. Copyright infringed. Ah, come on. Baby Oh. there. Oh. What kind of baby is this? A baby for ants? Needs to be at least 3 times as big. Yeah, check it out. Come on, tell me that the best. Yeah. Reinforcements incoming. Hero squad. Bogey B. Okay, the Clark left or Hero Squad moment there. Poka that shit there. Oh, Damn! cool guys don't look at explosions. They're floating all claret. Oh, bro. Not the part, not cool. Link. Okay, Men så är ju där. Perfect double kill there. yeah, jag kan rädda. It's fine now. Ah. I was in it for the long haul. Do. No! And Det ena pixel här. Det ena pixel. epic beta there. Yeah, alltså visst är alltid Sean. I don't fall for your bait, Símun. Yeah, You had one chance and you blew it. I didn't fall for You- your bait. Blew it. Men det är beta till att spilla det när vi inte kör. Och jag bara nast runt och så ska jag nog alltså köra när asplanar. En doucheflagggranat går in i hör. Jen. Ska jag se det? Minst 20 år. Långt glömta. Ja, men här har inte gått här. Herr Winter. I'll kick your ass. Wow. Reinforcements incoming. Det var perfekt. Shit. Huh. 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 Gör du tank på det? Hit lite där. Det är bara vanliga rappare. Rimmery. Hilarious. Yeah, motherfucker. Let's go. Team Supreme. Come on, go. Kom att här med monster. Come on, det bästa. Check on up. Jag hatade inte. Helt alltid. I'll kick your ass. Oh. Got that Ich there. step on. I have big plans with them. Spare. Big plans. Your plans has You heard been me. ruined. Big plans. Down. Your plans are shit now. Jag skumpar ner i temmat.
Oh, nej. Göra! Yes. Kanske bruka styrmissilen och dräpa Esbern. Ja. Jo. Ja. Jo. Mhm. I'm gonna get you. Sir, yes, sir. Nice. Nice. Alltså, Okay. come on. Change of plans, but they are still big. Just as big. Vi dubbelhoppar du kan attrapera och så brukta. Stuka. No. Yeah. Is it? Well, The bigger they are, the harder they fall. Oh, what? Oh, what? Djävulen stage. Håll i ankan här kämmer och bara stick all life in my room. Awkward. Awkward. Jag spelar Worms. you're a guy. Hey, Live. Pio man. Die shit skeggy fast just när Rufus. No, som är bara spela super awesome. Grenade man. Som chattan känner jag att lättningen jamma. Äter allt. Make it rain. Borde kosta. Well, det är ju ett gott skott. Esbern liksom med. Just like me. Out the backfire, isn't it? Literally. Prepare for retaliator at home. Fuck you. Okay. Prepare for trouble. Also, Double. firming down to the dirt. First, I rock it. Just. Ja, kvällskaft nu. Huh? Åkedi, komedi, klakedi. Bibbidi babbidi. Oh, Static är inte så bra. Pay attention, soldier. yeah. Där. Jag får skott. Så. Shit, jag namn Jens McBeast. Ja, men vi får så checka för hämta nu. Jag tror inte tjäna gamla det. Bye bye. Wow, what the Okay. Oh. Wow. Att det var så klotchat där. It's me, Mario. Han får in och gör. Vänster vi. Och sen tar han in och gör ett picklet och hål här innan han minna. Wow. Wow, man. Jag var det inte. Well, Clutch. I've been clocked. Clutch. Okay. That is so effective. Reinforcements incoming. What? Good t-shirt. It's not coward. Det är en taktiker. Going down, Dragon. Nej, alltså det är inte... När av de djärvast männen jag känner där är och... husbyggemän, arkitekt, personer. Ja. Tack. Ja. Wow! Commence with plan, however, very, very weakened. Ah. Ah! This focus up. Let's go. Vänta, jag tar ju. Oh man! Oh man. Stupid. Det är sånt där gör. Oh. Åh. Åh. Jag vet inte vad jag ska välja. Switch Det var en worm. bummer. Aj. Switch worm.
Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Fuck bitches up. Cha-cha-cha. Noob shot. Argent noob shot is your name. Noob shotting is your game. Single that man out. Get down. Single Gröven down. där. All of them graves. You have to hit war spell in a tell me, Esbern. Reload it. Yeah? Ja, jag känns lädd. Eller down. We spelled that for that was awesome. Ja. Ja, det är jävla If I can't have it, none of y'all can. Sir, yes, sir. Du clear shot det minsta. Just do. Okay, bet. Okay, look at that there. Ett av armarna gör här? Ja. Det tror jag dock det. Bara att det är metall då det heter. Men där vill jag då. Ja! Du är sådan! Alltså, Esbern. Konstantin. Fist tight. Cousin tight. Es ist ankritik at last. Nej. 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 Why you did this? Why you did this to me? Why I did this? I could have made very much worse. Oh. Mamma mia. And then you pull something like this. Ah, fuck! Är det en sak där? Hey. Yeah. It's a full proof plan där. Jag får det så tjän. Vi byggja hus vid tunneln. Oljetunneln så vi kunna halta varman. Nej! Close, Yeah. yet so far. Yet so close you are. You are. Jag först lägger ut av Yeah. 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 Welcome to the dark side. Yeah, alltså. Oh Jesus. Yeah, you. Jag har varit där. Vart. I'm gonna get you. Let's go. Ja, så är det. Jag borde nästan. Men jag vet inte vad jag ska göra. Det är ju Esbern till word nästa. Borde nästan. Jag släpper ut den där bummer. Oh, haha. That's what you get, Saxon Hill. Oh. Okej, så blir det nästa för. I'll dig a hole. Oh, we grävde stjäkt ner. What the fuck? Oh Ja. fuck. Jag tömt inte. Okej. Jag är planer. Gör den. Det gör det inte saker. Ja. Är det Levi? Ja. That backfired. Jag stilla långt upp så jag kan gräva om han. Oh man. Let's go. La. Nu vänder det här som. Det är min issue. Brukar till super grenades. Jag ska köra där. Du.
Wow, Esbern. Wow. Oj, du så väl. Måste pro move att det är. Cheap Haft motherfucker. Tarzans sang också nu. Hoppedoppeday. Du. See, du det här är inte super pro. That's it. Ha? Ja, här var det. Nej, sista Esbern. Men jag vet inte för sig nu. Ja. Att det var appropriate. Let's go. Nå. Börja nu. Vad är det jag ska... Det? Nej, det var inte det jag ska... Ja. Hurry up already. Det här blir ju... Ah! I'm tired. Ja, det. Somebody. Let's go. Some people need to have somebody. Somebody... Jaha, lägga till. Akkurat det jag brukar. Ja, jag borde kanske sett någers. Sett Mm. någers. Vet inte den här. Ah, come on, you can do it! I Så believe in hoppas you. att han för han vet som är. Nej! No, it is. It was fun. It was happy. But now we're all done. Old and done. Ja. Ja. Bad boys, bad boys. What you do? What you gonna do when you come to Bad boys, bad boys. Oh. Love gravity nästa är snake. Det är situational som man säger. Ja, men jag ska bara flicka ut det. Jag flyger in det. Nej, jag vet det är faktiskt att det...